Vi gör så här, ni måste stå här och vi ämnar här. Får inte de här lamporna på mig, syns de inte? Smink, de måste ha en sån mix som man har på brösten. Bra Edel, för vi tänker faktiskt så här att den här videobloggen som vi har, den ska bli bättre och bättre för varje gång. Och nu får vi lite... Men är inte det glädje blir bättre och bättre hela tiden? Jo, men det är precis utvecklingsprocent. Nej, klipp inte bort det. Ut handen lite så. Och så står du lite, nej men du står lite Shoot. Hej och välkomna till glädjevloggen. Idag ska vi tala om glädje och framgång och hur de här två parametrarna hör ihop och samverkar. Och därför är vi, var då Sandra? Ja, vi är på GF-chansen. Jag måste bara fråga, har du blivit gladare sedan förra veckan? Absolut. Jag hade en liten dålig dagislämning och lite kyla som drog ner mitt betyg. Jag hade egentligen varit på 8 tror jag när jag jämförde med mig. Det finns alltid någonting att skilja på. Ja, ja. Men vi ska i alla fall prata med Simon idag som fick pris som årets företagare på Umeågalan. Och sen kommer vi få lite tips också om hur man kan ha roligt på jobbet. Nu kör vi! Nu kör vi! Yes! Inom hela tjänstgruppen så har alla anställda en möjlighet att en timme i veckan engagera sig ideellt i någonting som man tycker är roligt och meningsfullt att engagera sig i. Så att man på arbetstid har en friskvårdstimme och en ideell timme. Har man roligt på arbetsplatsen, har man roligt socialt, är man glad så är det ju en grundförutsättning för otroligt mycket. Jag tror att det hänger ihop också med att ha en någorlunda attraktiv arbetsplats. Att man kan känna att ja, men jag kan engagera mig på ett eller annat sätt i mitt arbete. Det ska inte vara så att arbetet är någonting tråkigt som jag gör 8-5 och sen börjar det roliga på kvällen. Jag tror att en av anledningarna till att vi vann är att mina medarbetare i chansen är väldigt dedikerade till uppgiften. Det har absolut varit en bidragande faktor till att vi har blivit framgångsrika. Sen om det har varit en bidragande faktor till att vi vinner det här priset, det vet jag inte. Men... Tror du att det där priset smittar mig om jag får hålla i det? Ja, det tror jag. Absolut. Jag sätter mig och så sitter jag så här ett tag, så får vi se hur det går på Umeågalan nästa år. Ja, men jag tror att det kommer bli jättebra. Skratta mycket. Peppa dina medarbetare. Ha kul. Alltså, tänk positivt på allt du gör. Det finns en anledning. Allt händer av en anledning. Även om det är en negativ sak, försök titta på det positivt. Det kommer att hända någonting efter som är positivt. Så bara försök titta allt på en positiv sätt. Bara ha kul på jobbet. Skratta mycket och gör andra människor skratta. Det är bra. Det är en bra recept. Träffa kunder varje dag. Det är mitt tips. Alltså, de ger en så mycket tillbaka. Man får jättemycket värme och glädje utav dem. Och mina arbetskamrater, givetvis. Ja, man känner att på finska. Och så hade en andra kollega till elektron. Jag finansierar ett pingisbord. Käka en sömlös och sen spela pingis på rast. Eller vår skämt, det är ganska högt ett tag har vi på skämt. Det är liksom ge och ta det till den, trots den stressiga miljön som är i restaurangkök. Jag kör lite firmabil och sånt där. Då är det ju liksom volymen på hög volym och sjunger och sånt. Väldigt viktigt. Ja, absolut. Det verkar ju så. Och det finns ju forskning på det också, att man blir mer kreativ och även friskare om man har roligt på jobbet. Absolut. Och när jag tänker efter på det, att jag hade bara en 6 den här morgonen, skala 1-10. Alltså Danne, nu får du ge dig. Nu skulle vi sammanfatta och avsluta det här. Ja. Och vi ska inte dra ut på det, utan nästa avsnitt då kommer vi göra någonting som man garanterat blir glad av, så då kommer du inte ligga på 6. Gud vad spännande. Ja, det ska jag komma ihåg att du tycker också, eller att du är peppad på det. Tills dess så säger vi väl ha så kul på jobbet. Jag gick på karate när jag var liten och en dag ska jag tycka att jag var starkare knogen, men nu bara så kickboxing. Glädje ger snyhet om man ser yngre ut till och med. Bäst.